vi måste alla. Är det? Kan du låna det? Det är väl gött alltså. Nej, det var tyst. Okej, oh, inte bara jag som är taggad eller? Oh, Zucker, how taggad are you? Zucker, my Spanish friend, how taggad are you? That sounds perfect! Let's fucking go, boys! Woohoo! Let's go! Come on, let's fucking go, Alva. Man har spårat. Ja, jag har spårat det. Man är Red Bull och vi.